morgon och välkommen till Kökets middag. Idag är det Lucia och det ska vi fira med både champagne och saffran. Så vi kommer köra lite saffransinkokt fänkål. Vi kommer servera det med en torsk som vi kommer rimma och baka väldigt försiktigt i ugnen. Och sen så avslutar vi det med en champagnesås och serverar det med lite kokt potatis. Vi kommer börja med torsken. Rimlagen här består ju av salt och vatten. Det är 10% salt. Och då gör det att när vi rimmar fisken i den här lagen så kommer den här sältan gå in i fisken och den blir väldigt härlig när vi sen bakar fisken så faller den isär på ett superhärligt sätt. Så medan den rimmas så ska vi sätta igång med såsen. Så nu ska vi göra en champagnesås här och det gör vi ju då genom att vi ska svetta lite lök, vitpeppar. Och här vill vi inte ha någon färg på det för då kommer vi färga såsen också. Utan vi vill ha en vit och härlig sås och egentligen bara svetta runt det så att det blir lite mjukt. Sen ska vi bara tillsätta champagne och fiskfond och sen så lite grädde som vi avslutar med. Och har man inte champagne hemma så funkar det med en annan mousserande som är i den torra stilen och inget sött vin. Eller kanske lite vitt vin skulle funka också. Det kommer såklart inte bli samma grej. Så nu har torsken fått ligga här i 20 minuter. Bara egentligen torka av den och sen ska vi lägga den här på en plåt och baka den försiktigt i ugnen. Och när vi bakar försiktigt så bakar vi den på 80 grader. Och då kan vi göra så att vi lägger plast över för då behåller vi all fuktighet i själva formen och torsken blir så saftig som den bara kan bli. Nu ska vi koka in fänkålen här då i saffran och koka in fänkål betyder att vi då ska få in saffransmaken in i fänkålen och det gör vi genom att steka runt den här fänkålen med lite olivolja. Sen ska vi slå på lite vitt vin, saffran, lite honung och tomater och så ska vi koka in det här så att det liksom får bara ligga och gotta sig och binda ihop de här härliga smakerna. Just när man jobbar med kryddor och sådär så är det ganska bra att få i kryddan när man steker så man verkligen får väcka själva saffranen till liv. Så att vi kommer att steka runt fänkålen och vitlöken först och sen så kommer vi gå in med saffran, steka runt det och sen går vi på med vätskorna. Nu har ju såsen kokat ner till hälften så vi tillsätter grädden, låter det koka ihop lite grann så att man får den här krämiga härliga känslan på såsen. Vi ska ge med lite tomater och lite citronzest här nu. Jag använder zestet för att få den här härliga aromatiska känslan, den här olja citronheten som finns i skalet. Och då vill vi inte ha med någonting utan det här vitet, utan skalar är tunt. Sen ska vi med tomater och jag brukar också använda de här skälkarna som tomaterna sitter på. De kan man absolut slänga med för det sitter väldigt, väldigt mycket smak i dem. Se till att plocka ut dem innan bara så att inte ni behöver äta upp dem. Superhärligt. Så där, fänkålen är klar. Saffran har kokat in i fänkålen. Superhärligt. Såsen har vi silat av. Smakar av den med lite citron och salt. Ska jag skumma upp den och torsken är färdig. Så nu ska vi lägga upp det här på en tallrik och servera det dagen till ära. Ha en fantastisk dag. Hej då!